Idag har vi haft en riktig slappar dag. Jag ligger att vila till hela tiden. Jag var tvungen att ta igenom från gårdagen och sen förbereda sig för morgondagen. Då vi ska börja cykla igen. Nu är det ju bara hem som gäller. Raka spurt, höll på att säga, men det blir ju inte riktigt. Vi ska cykla via Östersund eller Leksand och bort igenom. Så vi får se lite annat av Sverige. Mycket hade vi kvar, räknar Isak? Och... ja, då nästan 160 mil. Det blir väl 160 mil då. Ja, ungefär. Ja. På 10 dagar. Så det blir 116 mil i snitt på en vägen då. Vissa dagar blir kortare och vissa blir längre. Imorgon fick vi se om vi klarar av. Om vi cyklar kanske lite kortare och startar lite mjukt. Ja, se hur det går. Ja. Man känns ju inte så jättestark. Nej, men det var ju gårdagen som för min del var absolut den tuffaste. Men ja. Jag känner mig rätt så fräscht. Det är rätt så skönt att man kan återhämta sig. Kroppen är återhämtat sig. Sen vet jag inte hur det är med leder och sånt där när man börjar cykla. Det återstyrs i morgon. Men vi har försökt att ta det lugnt och stretchat och käkade lite middag förut. Vi har fått i sig lite i alla fall. Igår var det en banan och en kex och glad för min del. Vandra. Det har varit lite för lite mat. Ja, tack vare att du vandrade 9 timmar var det nästan. Ja. Ja, det har varit 9 timmar. Vi får väl tillägga att det gör inte så mycket att inte kommit på Kebnekaise faktiskt. För det var ju Nordkap som var det stora målet. Ja. Helt enkelt. Och idag har det varit muligt och regn uppe på bergarna, så vi kan inte ligga och vänta hur länge som helst. Nej, vi hade ju inget val, vilken som helst. Jag så det är inte det. Hela världen. Eller talat så hade vi nog inte orkat ändå. Kebne, nej, det har varit tufft för oss. Vi kanske tror att vi är så starka ibland, men ibland så säger kroppen ifrån och då måste man lyssna. Det är inte bara att tjura till och börja köra vidare. Man måste lyssna på kroppen, det är bara så. Och ta en dag och vila upp sig på då. Vi är ganska glada att vi orkade gå tillbaka hit i vår. Ja. Framförallt jag. Oh. Jag ska säga att när jag kom fram var jag otroligt glad. Jag la mig i sängen, jag kunde inte göra någonting. Sacko fick dra med skorna bara och sen somnade jag på 3 minuter. Och vaknade, jag trodde att jag skulle vara stel i hela kroppen och allting, men det var rätt så bra. Det var inget. Nu har vi lite packning framför oss. Så när vi har gjort det så ska vi gå bort och äta. När vi har gjort det så blir det stort sett sängläge. Så vi kan i stort sett säga godnatt från Sacko och Leif i Nikkaluokta. Här uppe är det alltså inga normala namn på städer och allting. Good night. Ja, du Leffe, roligare kommer jag att ha. Kom ja. Det är tredje gången vi stannar nu, eller? Tredje gången är för punktis idag. Ja. Leffes bakdäck är helt totalt uppslitet. Det finns inget som helst mönster kvar. Jag har fått lagt i fullta löv här nu. Ja, vi har lagt i lite växter och grejer där. Lagt i löv här nu. Ja. För att spara slangen. Skydda slangen lite nu, för vi vill inte stanna mer nu. Och förhoppningsvis så finns det en... eller, tror att vi är någon mil kvar till nästa stad. Ja, det är väl 1 eller 2 mil. Om vi minns rätt. Till Svappavaara. Det är inte skyddat Svappavaara så att... Nej, det var hela tiden. Någon gång. Nej. Finns det inget där, då är Gällivare nästa. Dit är det ju nästan 10 mil kvar så att... Och det är ju sista slangen jag håller på och lagar. Nej, jag hoppas att att det finns något i Svappavaaret. Men det är en liten byhåla bara. Det är inte typen som fick värsta medvinnare här för en gångs skull. Regnat har du gjort det. Ja, regnat. Skapligt. Ja, vi kör inte så långt idag. Inte nu, mer eller vad. Nej, jag måste få ner på... Jag måste ta ett nytt däck. Ja, ja.
Ja, det var en trevlig herre. Nu är det där, nu är det snuppig allting, nu är det där så. Ja, jag känner toppen alltså. Får du riktig husmanspost med eller? Ja, det är det. Slipper massa pizza och hamburgare och sånt där. Ja, det är godare. Man blir väst på andra pizza. Ja, det är det. Det är gott ibland. Ja, det har gått ibland, ja. Det får inte bli för mycket av oss. Nej, precis. Nej, tack då. Jag bara hämtar med nu. Ja, tack. Pröv att salva så du får. Tack till mig. Det ska bli skönt med lite mat upp. Ja. Fatt lite valörer med kycken. Ja, hela dagen nästan. Däcket gick ju sönder. Sönderslitet. Och sen öppna vägen så bytte vi två gånger så slangarna gick ju sönder bägge två då. Men som väl var så var det ett par från Norge som kom en husvagn. De stod ju vid parkeringen där. De skjutsade mig. Ja, en mil. Vände om, lossade husvagn och plockade hem cyklarna och allting. Morföräldrar fick sitta kvar och vänta och skjutsa hit med, så det var starkt. Ja, det var schysst. Ja, så hade vi ju en liten cykelverkstad här i... Det var tur, då släppte vi ta bussen till Gällivare. Ja. Har du tunnit göra annars? Ja, det är skönt. Ja. Men det tog ju 3-4 timmar sen här var det. Ja, jag vet inte vad klockan är. Klockan är... Ja, 20... kvart över tre. Kvart över tre, ja. Ja, det blir inte mycket mer idag, vet du. Nej. Cykla ett par timmar till. Ja. Den dagen tappade vi flera timmar och nu låg vi efter schemat nästan en hel dag. Därför bestämde vi oss för att ta den närmaste vägen hem. Ja, det är sönderbytningsskallen här bakom stora hjärnan. Ja, nu har vi haft motvind i 3 dagar. Vi skapar lite trötta på motvinden. Ja, meteorologerna lovar att det ska bli nordanvind, men han lurar oss. Ja. Nu vänder vinden, sa han. Ja, tjena. Det har jag inte märkt någonting av. Så jag bara hoppas att det inte... Ja, det... Att det inte blåser emot de här sista 6 dagarna. Ja, det börjar bli... Det tar emot mer och mer nu. Ja, det tar emot lite. Det blir jobbigt. Jag har cyklat alltså... 16.32, 42, 43, 44 mil motvind. Stämmer det? 3 gånger 16? Ja, det är något sånt. Så det är... Ändå är vi framme tidigt. Ja, det är tidigt. Vi kommer fram vid 5:30, klipp slut. Ja. Det blir 12 timmars pass, minst varje dag nu när det är så här. Vi har fullt upp, kan man säga. Fast det går ju nu på ren vilja nu, alltså man har ja, 6 dagar kvar nu. Nu är det bara envisheten som styr. Ja, det är det. Det är ingenting annat. Nej. Det är bara att bita ihop. Men det är klart, vi begär ju inte medvind, men vi begär, nu håller jag på att svära, men vi begär att det ska lugna ner sig åtminstone. Vi önskar. Önskar, ja. Men det är ju ett krav man har nästan. Ja. Det ska bli vindstilla. Ja, men det... Nej, det kan inte hålla på så här hur länge som helst. Ja. Men vi kan ju inte gnälla på vinden. Vi är själv valt att göra det här. Ja, ja. Men det är ganska typiskt att hela vägen till Nordkopp och då blåste det nordavindar hela vägen upp. Sen när man cyklar tillbaks, då vänder vinden nästan. Ja, det är lite norrig väl kanske med någon. Ja, sidvind. Medvind har vi inte haft. Inte en hel dag än så länge. Nej, vi har haft några timmar. Ja, ett par timmar, ja. Ett par timmar, ja. Men så är det när man cyklar. Ja, sånt är det livet.